Många har nog varit i ett läge där ekonomin inte går ihop i slutet av månaden. För de allra flesta är det tillfälligt, men det kan ju faktiskt komma en situation där pengarna faktiskt inte räcker. Först måste du ta reda på varför inte pengarna räcker. Skriv ner alla dina utgifter, stora som små, under 1-2 månader. Sen får du gå igenom dina utgifter och kolla vad du faktiskt kan dra ner på. Ofta är det faktiskt de små vardagsutgifterna som blir väldigt mycket pengar i slutändan. Kanske behöver du ta med matlåda till jobbet istället för att gå ut och äta. Kanske kan du låta bli att köpa den där kaffen på väg till jobbet. Där sparar du många kronor på. Kan du cykla istället för att åka bil eller kommunalt? Och snus och cigaretter är någonting som gör att många kronor springer iväg varje månad. En annan viktig bit är att se över dina fasta kostnader. Kan du till exempel få en lägre ränta på ditt bolån, eller har du flera smålån som du skulle kunna baka ihop till ett lån med en lägre ränta? Har du tidningsprenumerationer eller kanske prenumerationer på film- eller musiktjänster på nätet? Så kan du se över dem. Där finns det mycket pengar att spara. En annan bra sak att göra är att se över dina försäkringskostnader och dina andra abonnemang som mobilabonnemang och liknande. Bara genom att gå igenom din ekonomi så kan du ta reda på vad du kan förändra. Och ju förr du gör det, desto bättre.